Er Nokia. Er Terminator. Okay. Han har executat mig nu, du kanske kan dö. Haha, vilket dum huvud. Seriously. Han är här borta vid mitt korps. Yeah. Nice. Oh my god, ofta. Nej, de pushar, de pushar. Ja, vi tänkte på det rösta. Ja. Vi kan inte backuppa dig nu, Dan. Jag hoppar över snart, jag tror. Så, och hela dig. Oh, shit! Njöter jag. Jag håller på att recharge the shields. Oh shit vad jag håller på där. Jag fick en hit mark om min. Han är nästan nu. Han är vid mig. Han är avslut. Finish en. Finish honom innan han executar mig. Ser bara inte honom. Ofta. Ja men det är lugnt. Ofta. Vi är restriken. Ja för att vi måste ta upp väggen. Bara ta jag en sån. Jag har den han. Nej, bra ju. Det är bara teamet som har lutat den där. Right, we go then. Jag stabilizer epic också. Vart? Nej, jag är uppe i skeppet, okej. Okay. Yep. Min fatt jag ska kunna titta och se honom nu. Jag tror oh, uppe på skeppet också. Kolla koll i ryggen också. Oh shit. Alltså jag kan sätta upp zipline kanske. Jag har den ena dit. Ingen zipline har dit. Jag tror det. Men det kommer jävligt ja, farligt. Ja, det gör den. Ska vi göra det? Woo! Vänta, vänta, vänta! Att du inte äter det! Du är helt själv! André, André, kom, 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 kom! No one's gonna know. Jag slogar. Kasta granat dit. Kasta thermite. Knocka den. Han är död, alla är döda. Nice, okej, okej. Simple plan worked. Nej. Oh, skjuter dem mot oss. Uppifrån tror jag. Ja, där vi ziplinar ifrån. Jo, upp där uppe får vi ziplinar. Igen, vad fan jag skjuter när han pikar med pika banden. Så vi zippar tillbaka. Okej. Okay. Get him boys! Fem hits på honom. Jag har eliminated! Nice! Nej, han dog helt. Vi har bara en nice. Spawn mot oss. De är på höger. Jag tror. Ja, det är de. Jag ser. Där. Okej, okay, jag har fått in två skott på dem. Oh, de kan spara dem. Ja, de nej, det var uppe på en granat. Och han är så jävla låg. Han längst till vänster i stenen. Jag står här uppe och jag har jättebra cover. Men han är så låg. Jag satte typ fem skott i dem. Okej, okay, det var en decoy där. Så ja. Hans sköld är garanterat nere.
Oh, de går upp. Höger, höger. Uppe. Jag måste backa, jag är jättelåg. Jag har poppat en Phoenix. Jag har nästan downat en. Kör med Party Boys. Downade nice. Downade en. Ja, de måste röra sig nu. De, cirkeln kommer. Yep. Mirage poppat sin ut. Mm, jag backar en bit. Och... cover. Downade en till. Nice. Han är här, ja. Jag ser honom. Jag ser honom. Är han i huset eller? Nej. Ja, han är utanför. Men han är ute. Han... Ja, jag ser honom. Han är jättelåg, jag satte tre skott i honom. Fick honom! Det är yes! Det, boys! Är han med dig, Dante? Nej, då. Du får ta det. Vi ger honom, okej. Okay. Jag måste springa en resolution. Jag måste springa över bergen här. Jag har sett en färs. 40. Framsidan är den killen. Inne i huset. Där är en. Jag listade en gång. Listan två gånger. Det är ingen loot. Jag hittar inga. Den har downat en. Jag kan kasta granat till er. Wow, han är över mig. Downat en till. Jag kommer med ingenting. Downat en till! Jag väljer tre! Jag väljer ett helt lag! Nice. Oh, det är sant. Gå down, eller? Ja, jag ser honom. Vi tar honom snipers. 1, 2, 3. Jag ser honom. Ja, jag har snipers. Börja. Han är under mig nu. Bakom dig, Poffe. En annan kille. Han är låg bakom dig. Jag har annat en. Highlight alltså. Stannat en till. Stannat en tredje. Det är folk från fram här. De är precis jag har slängt ut loot som bait. Men är det. Bra. Jag behöver lighta annars som fan. Ja man. Vi får splitta upp det. Åh oh, shit, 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 var? Oh, där nere den har tack. Jag bara försöker upp ett batteri. Jag kommer nice. Reload. Jag får dem exakt framme. Jag får bara scan nu. Okej, de är längre upp. Jag får bara komma. Här är de där. Missade allt. Ja, vi får hålla boxen. Bakifrån. Jag gillar om du kan. Tror inte han dör den? Jag dör nog. Thank you. Han knockad, en knockad. Han sista är där ute, han sista, det är den sista. Nej! De är där! Nej, jag ser dem. Jag har sett en i alla fall där. Är de med bakom den stenen just nu? Ska jag skjuta? Jag har skott. Träffat en skott. Jag träffat en. Jag präckade två gånger, följt skada gjort. Han har legendary armor. Shit, men de måste komma hit. Han har skjutit. Party leader quit, fick jag. Ja, det var det.
man kan ju hjälpa honom. Ja. Han är ju rave, han har ju möjlighet. Japp, det var mycket. Ja. Han är svart. Ah, nej, nej. Nice. Jag vet inte, jag vet inte. Yahoo! Det är killbox där. Jag behöver lite damp för att... En nere. Nice. Jag måste hila mig. Oh, en fragen träffade höger. En uppe till vänster, en i topp. Han är levernet att bli ut direkt. Det här är slägg. Ja, det är en kille där inne. Stort med tak. Där är han. Hon skjuter nere från också nu. Han är knockat. Han sköljde ner idag ännu. Och han dog. Eller en dog. Han är in där inne. Är de på taket? Yep. Han är knockad! Yes! Uppe på taket. Han hoppar ner, är det där? Assassinatade en. Knockade honom. Det är ett headshot. Han är på andra våningarna. Jag lägger mig här bak. Han är jättelång. Han är nere. Nice. Oh, de skjuter på honom nu. Bakom. Jag är jättehög, jag måste ut och vänta på ryggen. Nej, jag kommer dö av väggen tror jag. Nej, okej, jag kommer ut. Vi måste fly därifrån alltså. Ja, absolut. Jag har dammat en. Jag har dammat två. Nice. Nej, han är här. Fortfarande där. Fick han en gång. Vill jag ta honom? Jag bara... Jo, vi har en gång. Jag vet inte. Det är bara några oöppnade lådor. Mastig. Right. Där är de vart fan. Han får ta låg. Jättelångt. Visst fan kan han inte vara död? Det är så. Ja, precis på corner. Det är liksom så i den. Så de är, jag tror de är här borta någonstans. Han är träffad en gång. Han är jättelåg. Han är här inne. Det känns plötsligt bort. Vi har... Han är låg. Ja, vi har. Jag köpte honom. Jag har gjort 100 skada på honom. 69 skada på en av dem. Jag fokuserar han till vänster där. En down. Okej, okay, tur att jag mätte. Jag tror det är en som är kvar, måste du veta. Jag har sett två hit. Nu ska jag en. Jag har skannat dem. Ja. Han dör, jag går upp på andra sidan motsatt. Bra. Finish är nog detta nu. Nice. Fan. Var det back to back wins? Så det är. Easy clap!